kör och de har start nummer 23. Det var Malin Boström jag ropade på förut, inte Emma. Systrarna, systrarna. Då ska vi se här. Ser än så länge riktigt bra ut. Basar på in i mål också, så har vi nog eventuellt en ny ledare. Det kan vara så. Nej! Vem vill drivning näst sista hindret? Vad ska man göra? Man kan inget annat än explodera. Nästa startande är... Sassa. Sassa måste det bli.